Hej, klockan är 13.47. Det är söndag den 13 mars 2022. Här ligger filialen. Så jag kommer ut på den här vägen och svänger upp här mot min trakt. Och vid nollcentimetern åkte jag från nu. Den står på 1,96 nu. Så 2 mil till jobbet. Och nu får vi se. Jag tänkte att filmen ska bli 30-40 minuter ungefär. Då tänkte jag filma från där trakten börjar. Det blir lite längre. Här inne ligger filialen. Jag bara tänkte för att filma lite innan trakten börjar. Men 30-40 minuter, 45 kanske han blir. Vi får se. Och så ska, där vi kört den här trakten. Vi har tänkt att åka. Vissa sen ska åka precis trakten. Och sen många sen åker bara förbi här. Så blir det lite jobbigt att åka. Och sen när vi kört här så ska vi köra stora vägen från punkt A till B kan man säga. Yttre punkt där. Och får se hur långt det blir. Jag gissar på 5,8 kilometer gissar jag på. Jag kan ta höger här. In här. Jag gissar på 5,8 kilometer. Får se när det blir sen. Så vi nås en tipp med att ta vänster in här. För här börjar trakten. Här börjar. Så vänder man så kommer man tillbaka och in på vägen där. Så åker man här nedanför. Så kommer man här. Man kör här först i början. Så vänder man tillbaks. Vänster. Bara rakt fram. Här kan man köra till vänster. Under kamber går trakten till vänster tillbaka. Hela trakten är 4 mil lång. Får se hur långt det blir nu totalt. Ja, vi har 2 mil när vi börjar ungefär. Här kan man också köra vänster. Ner. Fortfarande isigt vid kanten. Fint väder, så mycket folk ute och går. Så. Så nu är vi i början på trakten. Och det här är slutet på trakten till vägen tillbaka. Nu kör vi på andra sidan. Kör vi på vänster sida härifrån sett på vägen bort. Och höger sida härifrån sett på vägen tillbaka. De har kört länge. Jag kör ju 5 nätter i veckan, tisdag till lördag. Tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag. Och leder söndag, måndag. Och det motsvarar 5 nätter i veckan, motsvarar halvtiden. Halvtidsjobb. Kan ta vänster här. Och sen mycket grejer, och sen vänster här också. Och mycket grejer när man kör. Då tar jag i början, då kör man ju bara. Man vet knappt var man är i förhållande till varann. Sen tar jag, där räcker det, ser man ju där, det är kul. Alltså, när kommer man dit på trakten tänker man, alltså, det här, det tar ju tag innan man uppfattar om det. Här kan jag ta höger. Och sen ska du upp där, på den vägen. Här åker jag vänster, så åker jag en bit bort och så vänder jag, så åker jag upp i lägenhet där man åker till. Och sen åker vi vänster upp här. Sen när vi åker raka vägen, sen då kommer vi åka den här vägen. Så står vägen. Det här är Södra Kungsvägen, på vägen vi är på nu. Och just nu filmar jag ungefär österut. Här är en kraftig backe. Så man glömmer att fyrhjulsdrift. Var fyrhjulsdrift på den här bilen. Det här är en XC40 D3 2019. Och så på den andra bilen jag kör tidigare med också fyrstyven. Det är en Volvo XC70 D5 2004. Det här är 2019. Vi lyssnar på musik nyss. Alexander har musik. Men vi stängde av för den här filmen. Det är så hör bara man pratar sen. Och sen
kan alltid bli problem. Låg kan man väl ha. Man har spelat problem med musik och sånt, rättigheter och sånt, när man filmar sånt. Så det får man vara försiktig med. Man ska inte ens få visa filmen, det är tråkigt. Jag kan ta vänster här nere sen. Det här också. Det fortsätter, man fortsätter vägen som sagt. Så kör man in där också. Så ska jag ta vänster här då. Här är järnvägen. Lidingöbanan. Det var ju Dahlén som såg att det kom järnväg på Lidingö. Gustav Dahlén. Han startade AGA. Förut fanns det både på södra delen på Lidingö, den här delen, och norra delen på Lidingö. Men norra delen är borta så många år. Försvann i och med högtrafiken 67 tror jag. Men här södra delen är kvar, den har kommit ihåg. Fyller min syssling Göran och hans dotter år. Båda fyller år idag. Men ingen av dem har jag träffat. Vad jag vet. Och min syssling Göran, det blir Alexander, hans dotter är Alexanders pyssling. Kör man bara på vänster sida då. Och när man kör tillbaka så, då kommer man på den här lilla vägen här inne. Så den här biten här, då får man köra enkom sen. När jag kör till andra håll, då kommer jag innanför här. Just här. Annars kör man ofta samma väg tillbaks. Ena sidan dit och ena på andra hem tillbaks. Nästa då. Grattis då till Göran och hans dotter Linda. Här om året då fyllde här kör man in då. Sen här kör de fram och sen här, och sen kör man i det området här. Och sen kommer man ut där igen, så kör man in här sen. Och sen kommer man upp här uppe och sen kör man in här på den sidan sen. Här får man vända då. Här kommer jag ut från andra hållet. Så här kommer jag ut. Och sen kör jag här de här nåderna här. Till exempel, jag vill inte säga massa namn och grejer på honom, men den här heter 50B till exempel. Och sen svänger jag in här till vänster. Så kör jag runt i honom. Sen kom jag ut här igen sen. Då fyllde han hon lika mycket som han var, som han var gammal när hon föddes. Och det var ju på dagen där, så båda fyllde 13 mars här. Var här om året. Så han är lite över 70 nu. Hon är mellan 30 och 40. Inte ihåg, 38 så. Ja, hon har barn också. I sin tur så har ni morfar. Jag vänder med dem på Facebook. Sen kan jag ta vänster in här då.
ska ta vänster igen sen. Och så är det här i bilden, så nu radhus rakt fram som man kör flera stycken. Sen kan jag ta höger här sen. Och sen komma tillbaks. Då har jag kört, då har jag det är som en del gjort om en radhusgrill. Så kommer jag här sen. Det är bara att köra bort. Du kommer få vända där borta sen. Vissa ser lite mer lantliga, andra mer som radhus. Här är ju väldigt fint. Här är bara slå en rundpall då. Jag vände också här. Då vände jag åt andra hållet som jag kör på vänster sida. Så blir jag van oftast att vända åt andra hållet. Så börjar jag igen här. De lådor man kommer åt kör jag från bilen. Det går inte ur bilen utan jag kör från bilen om man når åt dem. Att vila armen på en smärta. Ja. Och så vila armbågen mot knä. För man kan inte hålla upp armen i luften, för man behöver oxygen. Alexander sa att man kunde ta den här ställningen och hålla i. Jag vet inte om det är bra, men kan jag prova någon gång. Det känns som att det blir instabil, men det kanske kan bli bra kanske. Jag tar vänster här då. Och så vänster igen. Kör de som olika delmål på något vis. Alltså det blir långradigt liksom. Nu har jag kört en bit och nu har jag kört det här. Nu klockan så mycket. Jag vet ungefär hur mycket klockan är. Vad jag brukar vara så. Olika tider. Om jag är ute bra tid eller sent. Det vanliga jag körde att, som har blivit nu, att tisdagar och onsdagar är lugnt. Sen torsdag, fredag och lördag, då är det mycket att göra. Många torsdagar är mycket titlar och fredag och lördag är fler som har tidningar än på de andra dagarna, vanliga tidningarna. Dagens Nyheter, Svenska Dagbladet och Dagens Industri. Fram då. Sen är det stickvägar ungefär lika, så åkte nu och vände. Så är det stickvägar in så här. Så man känner att vända. Lite olika tidningar på varje, men ungefär 5-6 tidningar vi ganska vana på varje stickväg. 4-5 så är det olika. Kanske jag rakt fram här i industriområdet och kör in till sen. Så kör in här bakom och så tillbaks hit. Så andra lådor också. Är vänster? Nej, rakt fram. Och så vänster nästa.
korsar rakt fram. Här uppe kör upp sen till höger. Och så är det flera grejer ställen man kan åka till uppe. Och det har lådor utanför. Och så finns ett ställe, det finns lägenheter också bakom. Där man kan gå in. Men annars är det utanför lådor. Sen kommer jag tillbaka hit igen sen. Här är stallet. Det är bra riktmärke sen om man vet var man är. Jag kan ta höger här. Kör man rakt fram här, då kommer man till Lidingö centrum. Man kan ta vänster, kan ta alla vänster också och höger också till Lidingö centrum. Men rakt fram bäst till Lidingö centrum och vänster näst bäst. Höger, då blir det omväg. Men rakt fram är det bästa väg till Lidingö centrum. Det ligger ungefär framme. Det är någon kilometer till Lidingö centrum. Så vänster här. Här är stallet. Så kan jag ta höger här. Jag kör ju rakt fram, så kommer jag hit, så vänder jag här och så kör jag tillbaks. Jag tänkte ungefär jag ska göra den här filmen när jag kört så jag tänkte långt innan jag ska göra den här filmen ungefär vad jag ska köra och inte, eller vi ska köra. Det är också så kör jag mycket. När jag filmar själv, när jag kört tidigare, jag har gjort massor med film på den här traktorn 214. Och då har jag film bilen satt fast i rutan mellan paket och rutan. Men nu när jag filmar så här, då kan man ju filma till olika håll och så där. Det blir något annat. Där borta var 10 nyss och här bort är 8, så där, ibland är det långt med 10 olika nummer. Så jag kan ta höger nästa. Så får vi se om jag åker och äter någonstans nu, ska jag också. Jag kanske blir sen annars. Just nu klockan 14:04. Så här höger här då. Rakt fram. Slutar vägen. Och snart slutar den här också. Men det går ganska bra att vända här. Här får man vända då. Här når man en del lådor. Det får man gå ut till dem. Gå på vilka som ska ha den. Jag kanske inte tycker om att vi filmar det så här, men det är inte mycket åt. Jag kan inte sluta filma för att det kommer någon att gå. Liksom. Så jag blir trimmat i hållet. Jag kan ta vänster här. Inte här, nästan här. Här får man vara uppmärksam, för här fortsätter vägen på den här lådan på den här sidan. Inte, ja, vägen går ju som där vi åkte nyss då, men på andra sidan vägen det är de här då. Så jag tar höger här. De där. Lådan får man ju backa till. Och så vänster. För här finns inga lådor. Det är som park där, kanske. Sen när man kommer ner här. Så höger nästa. Då blir det kul sen. Här. Början man körde. Vad gör man nu då? För visst inte, fattar inte. För här. Låda 4. Den där gröna. Kan stanna till lite grann. Den där vägen här har låda 4 där, den gröna. Och sen den där 4:an, det hör till den här vägen jag var på nu. Så den här lådan här, den hör till den här vägen. Eller den här vägen, rättare sagt, den går ju den väg vi åkte nu. Den väg som går rakt fram, det byter namn där. Ta höger här. Här är ridhuset. Här ska vi ta vänster sen. När vi kommer tillbaka så ska vi åka hela, men vi åker samma. Så där får vi åka tillbaka. Så ta vänster här då. När man kommer här nu, de har kört halva sträckan då. Ungefär. Man vänder ju bort där, men. Det har gått 20 minuter på filmen nu. Så det stämmer ungefär. Då åker man ju bara förbi här, för det var här vi, man kan köra upp till de här som jag berättade om, man körde upp till olika ställen, så olika delar. De har kört från andra håll.
Och det är bra, eftersom att man kör på höger sida när man kör så här långt emellan lådorna. Och här går vi upp till vänster, så man kör upp och sen kommer tillbaka igen. Det är inte så mycket. Sen har vi lite, man kör in här till olika också. Mellan. Så nästa kan jag ta vänster. Det är ganska jobb. Ganska mycket jobb på den vägen för varje väg, om man säger. När man har gjort den vägen känns det skönt, för de har gjort, kört mer än hälften. Plus att man har gjort den jobbigaste biten. Man får gå ut där, nämligen till fyra ställen. Normalt sett ibland kan man, här kan jag ta vänster då. Så det är så här riktmärk som skönt har gjort. Och så kan jag ta nästa också vänster. Jag kommer hit, så vänder jag här. Jag kör ju rakt fram, så vänder jag här. Här är 166. Så det är bara att köra. När jag kör åt andra hållet, då är det lugnt. Då är det bara låsa här. Och här är lådor som man kommer åt bra, de flesta. Så nu är det bara att fortsätta vägen. Men här måste man köra in, så får man gå till de här bakom. Det kan vara så här mellan 2 och 15 tidningar på varje, kommer ut olika. Sen emellan kör man, då når man ju åt dem. Igen, de här lådorna når man ju. Så den här biten brukar ta så här 20, den här vägen brukar ta så här 20-30 minuter, kör 20-25. Så gå in här också. Man går också. Och så går man in här och går runt. Sen har man gjort det, då man är väldigt glad och klar med den biten. Sen kan jag ta vänster nästa här nere. Så åker jag rakt fram och kör, ska jag säga, så kommer jag tillbaks hit sen, så kan jag ta höger nästa. Här åker jag rakt fram och så kommer jag tillbaks hit efter ett tag. Inte så mycket där nere. Kommer jag hit, här brukar jag ofta stå och äta äpplen. Då har jag kört över hälften. En bra bit över hälften har jag kört. Och här, de här lådorna här bakom måste jag backa upp till väldigt långt. Långt att backa, flera hundra meter. Det går och vänder också, men det är så trångt, tycker jag, så lätt. Här är så här fint så här med röda staket och grejer. Så att det är gemytligt så här. Pittoreskt, jättefint tycker jag. Och sen kör, du kan köra rakt fram. Så kör vänster upp här och så vänster igen. Och så kommer jag tillbaka hit igen sen. Jag får ta båda sidorna av vägen, för jag kör ju bara ett håll här. När jag kör till andra hållet kör jag upp den stora vägen. Sen kör jag vänster här, du kan sakta ner till den. Så kör jag ganska långt bort och vänder, så kommer jag tillbaka. Sen får jag köra höger på den här vägen till nästa vägen, bra bit. Och sen tillbaka hit igen, om det är någon som skadar. Så jag ska ta höger här. Och så vänster nästa. Här får man köra, vänster. Alltså höger och vänster nästa. Det var höger. Ja, då fick vi se i alla fall. Så var det bra på sätt och vis.
får nämligen åka här om det är någon som ska ha tidningar. Men inte så ofta, för det är bara någon enstaka här. Kan vända när det finns tillfälle. Och det är ännu längre bort här. Ja, så här är en låda. Där får man vända om det ska behövas. Ja, vilket att vända bättre. Här går det vända. Här kör jag alltså inte tidningar. Här har vi varit misstag. Mycket folk ute när det är så här fint väder. Det är 11 grader ute nu, jätteskönt ute i solet. Så här perfekt promenadväder. Och fint åka bil också, jätteskönt. Solet är fint. Så höger här. Så vänster här. Det är fortfarande isigt kvar. Så långt innan det smälter sig packat. Sen är det att 11 grader i luften, men på marken kanske det är bara 5-6. Vet man inte. Och när det har varit så här 5-6 grader ute kanske det har varit någon ensocka på mark. Så det tar ju lång tid. Det är så här packat så här. Jag kan ta höger, det går bara att köra höger, men svårt att se härifrån, men det går bara att köra. Till vänster är bara in till bostäderna, om man säger. Och så vänster här, rakt fram kommer man ingenstans. Den här lådan här hör till den här vägen, 2. Och så nästa låda hör till nästa väg, så det blir 1 här. Här kan jag ta vänster. Jag kör ju rakt fram, så kommer jag hit och vänder här. Nästa kan ta höger. Jag kör ju vänster och så ner lite krok, ner lite låda, och sen vänder, så kommer tillbaks. Men jag kör lite, kör höger direkt. Här kan ta höger. Jag kör ner där. En bit. Här ser man höghusen en bit borta. Så det finns ju höghus på Lidingö också. Så jag bara kör rakt fram. Just ut, så kommer vi på samma ställe som jag kör ner. Köra flera veckor på nätterna, kör tidningar utan att se en enda människa. Jag ser massor av människor på en enda dag. Men det blir så. Så vänster nästa då. Gått en halvtimme. Jag har kört på väg åt andra hållet i början.
de behöver inte bry mig om nu. Så det brukar vara tomkörning då. Eller här är tomkörning. Får man ta ett, som en liten minirast kan man säga. Framme av järnvägen igen. Vissa riktmärken man har. När man tittar på filmen så har man ju vissa riktmärken, så var man är liksom. Den här tar jag på väggen åt andra hållet innan. Sen börjar jag igen här då. Här kan jag ta höger innan upp här. Fast jag kör ju rakt framåt av de här och så kommer jag tillbaka och kör in här. Och sen kanske och sen kör rakt fram, så är det saktare. Här kör jag ner. Och här är inte invägda, för här kan jag ta höger. För det är två olika namn på de här vägarna. Vägarna går ihop i varann. Så i början tänkte jag, fan, jag visste inte vad jag var, för jag var tvungen att ringa till min filialförstånd där Johan. Sen kom jag här sen. Och så fick jag gå runt och titta, jag visste inte vad jag var. För först har du, när jag kör på den här vägen så har jag 3, 5. Sen har du 8, 10, 12. Sen kommer nästa väg, fast de sitter ihop, det är samma väg. Man ser in på en sån gångväg. Och då kommer 5 och 3. Sen backar in på nästa väg, då har du 1. Sen kommer 6 och 4. Sen när jag kör tillbaka på den vägen som är hitåt då, då kommer 4 igen, då är det den vägen. Sen de där 6 och 4 hör till den andra vägen som åkte på innan. När man vet det så är ingen fara. Men... så här kan jag ta vänster ner. Jag kör ju vänster här och så bort och vänder, så kommer jag ner. Kommer jag bort ifrån och så kör jag in där. Och sen, men nu kör vi vänster här. Så kör inte hela vägen. Så kan jag ta höger nästa. Här har jag vänt då. Så tillbaka sen. Här kanske inte höger. Så. Och sen, jag kommer ju bort ifrån här, så kör jag upp här till vänster, men du kan köra rakt fram. Och sen vänder jag, kan ta vänster här. När jag kommer hit, är det ungefär en fjärdedel av trakten kvar. Är lite, jag kör man den på 35 minuter ungefär, det är mycket, jag tar en timme och 5 minuter kanske. Men 40-50 minuter blir ganska bra. 45. Så. Jag kan ta vänster här. Här är som på södra delen av Lidingö nu. Det är Saltsjön som är nu. Här såg jag faktiskt ett låda här om dagen som jag inte har sett förut. Som är kvar sedan gammalt. Det är inte kul. Du måste slippa dela där. Men... ser man... kör sakta för att se om man ser den. Det är nästa låda. Sitter i muren här nere. Där sitter en liten låda i muren. Jag såg häromdagen. Den är kvar sedan gammal. Fast jag delar den inte länge. Jättelångt ner. Så kan jag ta höger här. Jag tar ju vänster, så vänder jag. Och sen... kom här. Här kan jag ta höger. Och sen kan du vända nästa korsning. Här. Jag kör upp till vänster, så låder jag. Så jag fortsätter rakt fram här. Och så vänder jag igen. Så kommer jag hit igen sen. Här var min jobbarkompis, papppost och styrmamma. Jobbarkompis Mattias. Så kan jag ta vänster då. Där är samma väg som åkte på nästa. Det är ganska brant ner till den här. Jag ska backa ner på vintern. Backa till. Här brukar oftast bilar, så jag brukar få stanna här och gå ut.
den båda berättade om nyss som var i själva muren. Saltsjön där. Ska ta höger nästa. Och så vänster nästa. Och där behöver vi åka nyss här. Nu kör vi på här till vänster. När man kör, beror på hur tvättlådan höger här. Tvättlådan sitter, men är de ganska tätt och många som ska till, då brukar jag köra ungefär lika fort som man går. Men när det är lika resa så kör man ju fort här. Så kan jag ta höger nästa. Jag tar ju vänster. Så åker jag ner mot vatten och så vänder jag. Så då där. Nu tar vi höger här. Sen kommer jag tillbaks hit sen. Sen kan jag ta vänster nästa då. Jag sa i början man inte visste var man var. Så man började köra en traktor. Och då sa jag räcker ju rakt fram. Och det är ju här kan jag ta vänster. Det räcker det är ju här. Som jag berättade om här. Så kan jag köra rakt fram. Här ska vi insända det sista på trakten. Så vänster här. Kör höger här kör jag in och vänder och så kommer jag tillbaks hit sen. Här är gropigt här för det är grusväg. Så här kör man inte mycket. Så måste jag köra här direkt. Men det är bara att fortsätta. Vi kommer ner till vatten så då får man vända då. Mycket är ju att du ser så mycket när man kör när det är mörkt. Så man ser annorlunda ut när det är dagsljus. Här bara slå runt palla. Här får man försiktig man, på vintern som att åka ut i vatten. Jag tänkte på hur man skulle komma och inte gå och stanna om det är blank. Så man kör in i träd eller ut i vatten. Här tycker man vara rostig, men det tycker jag om så här är häftigt. Ja. Så jag kan tänka mig att de också har det så för den skull. Det är som häftigt att ha så här rostigt också. På sitt sätt är det. Här är så här backkrön så här. Man ska upp här. Det känns liksom att det går tungt. Ja, för nytta fyrstift ibland för den där backen. Den där lådan får jag gå ut till. Det är lite här var man får gå ut. Det är där man ser vilka som är värt att försöka komma till och inte. Sen beror på om så bilar sånt till en gång. Det är som ett utflytt här också. Det är mycket därför jag filmar, inte bara för själva traktet att visa lite grann. Sitt på Lidingö så här. Här är portar man får gå till. Två ställen man får gå till portar. Och sen kör man in på vägen här, men du kan ta höger här då. Kör in där så vänder jag så kommer jag här sen. Ska ta vänster här.
sen här, de här får man ju gå till då. Det beror på om det, hur mycket tidningar det är. Ibland får man gå flera gånger så tar man alla på en gång. Man behöver inte gå in där utan de låter utanför på olika sätt. Om man har gjort det då har man, då är det inte så mycket kvar sen. Det är skönt. De där når man ju många från bilen. De flesta. Och sen går väg till vänster in här. Och sen tillbaks hit igen. Nu är vi alltså tillbaks där vi börjar köra på traktorn. Fast åt andra hållet. Här var inte mycket plats inte. Nu ska vi åka från traktorn från yttre punkterna, har tänkt, fast så åker vi stora vägen. Det är som visar stora vägen mest. Det här är ju mindre väg. Gustav Dahlén bodde i det här området också. I ett av de här husen. På sin tid. Ett stort hus. Så. Nu ska vi se vad vi är nu då. Nu är vi här. Nu är vi... Det här är ju längst bort på trakten. Här kan du vända då. Jag kommer ju här. Här kommer jag den vägen. Så här är som längst bort. Här inne ligger Aga här bakom. Det här filanen. Så. Nu kan jag nå sådana metan då. Trippmätaren. Vad såg hon på nu? 3,73 mil. Ja. Mm. Åkte hemifrån 1,7. Men trakten är 4 mil. Jag har bara kört. Jag har kört ju varenda väg liksom. Och det är från filial till filial. Så nu ska vi se. Jag gissade det på 5,8 kilometer. 5,7 så här. Vi kan se hur nära det är då. Om det är på rätt kilometer ens. Kan ta vänster här då. Så höger här. Här är järnvägen igen. Riktmärket. Vad rött. Det var ju bara bra för oss. Mina fingrar som somnade. Så höger här. Här innanför åkte vi nyss, parallellt med den här vägen. Här kom vi ut innan. Så åker jag bort dit vi var nu och vände oss. Så kör vi upp här igen. Nu kör vi rakt fram. Här åkte vi nyss också. Samma väg. Här till höger åkte vi in innan. Nu ska vi rakt fram. Och sen kom vi fram. När vi kom fram så vägen igen. Då var det här bort så det var inte så långt. Vi åkte en bit här inne men på den här vägen är väldigt liten bit. Här kommer vi den vägen fram. Så ska jag vänster nästa. Kommer från andra hållet så vänder jag här. Så kör jag till de här båda. Men nu svängde vi innan. Nu är det nästan skönt att få åka lite på större väg. Fast inte stor väg där heller. När vi körde nyss innan kom vi bort ifrån så svängde vi in höger in här. Det var där jag berättade om den nummern. 1 och sen var det 6. Och sen 4. Och sen nästa 4 och till nästa väg. Det här tåget som vi åkte för bredvid nyss som kommer. Ska visa på.
ska jag skugga. Jag kör åt det här hållet i början, tack, men nu kör jag upp till den väggen också. Så det finns här borta, det finns också väggens vägg, inte vänster. Som jag har. Längre film än jag tänkte, men ungefär. Här kör jag upp också, jag kör bort på den vägen där. Och sen har jag dåna här på den här sidan. Staketen där borta nyss. Så vi kom ut där, så sänkte vi höger. Borta nyss. Så vände vi här bort. Här är Kottasjön. Så nu sker jag på en ö. Kottasjön. Så nu kan jag sjö den med. Och sen ligger en sjö också. Det ligger i Saltsjön här. Lidingö. Nu åker vi ungefär norrut kan man säga. I runda slängar. Och här jag åkte upp det där så att man fick gå ut fyra gånger. Och innan det var här, den här filmen, den gamla filmen där som jag berättade om, då var det där jag körde in. Den som gamla jobbarkompisen var med och körde, som jobbar hos oss länge. Jag körde med sin Suzuki där. Den hette, man kan söka på Pressens morgontjänst, Lidingö. Så hittar man den filmen. Den filmen är från runt 2000 ska jag gissa på. Jag vet. Nu är det 2022. Här framme är ridhuset till höger då. På grejer också, bostäder och sånt. Kan ta höger av rondellen. Så här kör jag då. Här har vi inte åkt, vi svängde åt andra hållet. För att vi skulle åka här nu och åka samma väg, precis samma väg två gånger. Mercedes kombi, jag kommer ihåg min kusin Micke. Han berättade en gång när jag var ung att han drömde, när vi var unga att han drömde att det kom en Mercedes kombi. Kanske sann dröm, men den har inte blivit någon Mercedes kombi. Ingen Mercedes överhuvudtaget har det blivit för min del. Inte fan heller. Kanske jag rakt fram här. Oj, mina fingrar somnas. Det är bara fortsätta. Oj, mycket folk i farten nu. Hoppas att det går bra att köra nu. Mycket folk som rör sig. Störna som kommer med bilen. Men
Det är ingen fara. Man får köra därefter. Fel sida av vägen tycker jag är konstigt. Är man en liten väg så går man går på vänster sida på en väg. Så man ser trafiken. Ordentligt. Oj. Och det är så synd att man visar om ganska vissa tvättade bilar. Och sen är det damm i och för sig. Ja, ja. Om vi kör sakta så blir det inte så skit. Det är för att det har smält nu så att inte långt här från Lidingö centrum, men det är landsbygd, så det är fint. Det finns inga bussförbindelser sånt just här, så att på det sättet är det sämre, men annars är det fint så här. Nära till allt och ändå landligt. Ja, bil bör man ha. Eller cykel åtminstone. Kanske blir lång. Vänster. Jag kommer att se. När vi går ingenstans heller. Här är höger. Det är bara en kurva egentligen. Så det är fint här med sjön också. Där kör man in. Ja, får vända här. Sådär. Vänta ett tag. Går du backa till lådan bakom dig? Eller? Lådan vänster, kan låda till vänster. Ser du den lådan? Nej. Där, stanna. Där. Så. Jag ser inte, lådan i backspegeln. I vänster sida. Din sida sitter lådan på. Så nu kan du backa. Du bara backa rakt bak. Så kommer man på din sida. Där, ser du lådan? Mm. Där lådan. Okej, vad står metan på? 5,6 kilometer. Och jag gissar 5,8-5,7. Det var ju ganska bra gissat då, 5,6. På några 100 meter fel. Så du bara åka igen va? Då är vi klara, jag ska bara filma och åka härifrån. Ska vi se om vi åker, var vi åker så som åker heter. Eller vad. Åker till Macke, vi får se vad vi är. Så, nu är vi klara. Den här filmen, jag ska bara filma, jag tycker det är fint här. Så jag filmar lite grann. Jag får inte tillbaka så ska jag stänga bakom. Mina fingrar somnar för länge sedan. Så behöver stänga så. Det är så en timme den här filmen. Det har varit lite längre att räkna med. Jag räknar inte med att det ska bli en timme. Jag räknar med 30, 40, 45 minuter kanske. Ja, vi får sätta lite av Lidingö då.
förstås så mycket folk hade fint ställe att gå på. Så här. Sen var det massa bilar här nere. Det var en sån här flytt och... Något hon är där med. Flyttblocket.